Då säger vi välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Linköping. Frölunda vinner 3-1. Vi ska lyssna på vad tränarna säger. Och vi börjar med dig, Claes. Vad säger du så här direkt på slutsignalen? Ja, du får nog ingen uttömmande analys. Jag är besviken och såklart frustrerad över att vi inte lyckas få med oss det vi behöver för att få spela vidare. Men där är vi. Vi får väl ställa frågor om ni tycker att det är något intressant ni vill veta. Ska vi se om någon som har någon fråga. Kan du sätta ord på dina känslor? Ja, besviken och frustrerad. Jag tycker att vi har gjort en bra push här i slutet och verkligen gett oss själva en rejäl chans att få spela vidare. Men det räckte inte tyvärr, så att, nej, det är väl ungefär det. Satt ni i omklädningsrummet när ni fick beskedet om Brynäs mål? Ja, vi var där inne i omklädningsrummet när vi hörde att det blev mål. Ja. Hur var stämningen där inne? Kan du höra en mål tappas eller? Nej, ja, jag tror du kan lista ut det själv. Ska vi nöja oss där? Ska vi gå över till dig, Roger? Vad säger du om matchen och de här 52 gångerna? Först vill jag säga bra jobbat, Claes. Du har gjort ett bra jobb tillsammans med ditt coachteam i Linköping som är idag ett väldigt svårt lag för oss att slå. Det är väldigt små marginaler där ute idag mellan vinst och förlust. Och det tycker jag du ska ta med dig. Det är grymt att se. Laget har blivit bättre och bättre för varje omgång och svårare att slå för varje omgång. Det tyder på bra ledarskap, så jag känner mer. Det är när jag gjort det bra. Vi får den där studsen med oss i slutet. Det jag tycker om med den här matchen med Frölunda ögon är att vi har ett tålamod, att vi respekterar Linköpings omställningsspel på ett bra sätt, att vi har tålamod idag att anfalla med kontroll, tycker jag. Jag tycker vi har bra försvarsmentalitet. Killarna spelar upp Tompkins, och Tompkins ser ut som han gör när han ser allra bäst ut. Och det är ingen tillfällighet att han kommer upp med några stora räddningar i slutet, tror jag. Utan killarna jobbar stenhårt. Vi vill ju absolut spela bättre offensivt, men Linköping är en svår motståndare som är duktiga på att packa ihop sig framför sin målvakt och hålla motståndarna på utsidan, så man får sällan de här riktigt klara lägena. Så att jätteglad att vi klarar av att rodda en sån här match, för det är lätt att springa bort sig och bara jaga offensiv och glömma bort att man behöver försvara sig i en sån här match. Och det är jätteglad med att vi kan vara lugna och tålmodiga i en sån här match. Och rätt så stabila utan att kanske att vi får det att blänka och glänsa som vi vill. Fjärde plats. Vi kan börja blicka framåt. Vi kan pusta ut efter en berg- och dalbana som den här säsongen har varit för oss. Där den korta analysen att högsta nivån är vansinnigt bra. Lägsta nivån hoppas jag att vi har pushat upp här sista tre matcherna. Vi har fått tre välbehövliga vinster och kan gå in i slutspelet med en god känsla. Så ser verkligen fram emot att vi får vila några dagar nu och sen kavla upp ärmarna och börja spela slutspelshockey. Frågor? Vad säger du om motståndet i kvartsfinalen? Spelar det någon roll? Ja, det är väl klart det spelar roll. Men i SHL så är det ju så här. Jag sa det på någon sponsorträff i veckan att det finns ju ingen önskemotståndare i ett slutspel. Det finns nästan ingen, eller finns ingen önskemotståndare ens i SHL. Det måste vi förstå. Så oavsett vilket lag vi hade fått så hade det känts som att det är 50-50 in i en kvartsfinal. Så om jag förstod det rätt så blir det Växjö som är regerande mästare av en anledning. Så det ska bli jäkligt roligt att gå upp mot dem. Och det känns verkligen som att det är 50-50 på förhand. Ska vi ta en till? Eller ska vi nöja oss där? Ja, vi nöjer oss. Tack, Claes. Roger.